är det lite så att det där, jag börjar bli jättestörd på det där. En sak som brukar hända nu är det där Discord som har överflyttat sig från tydligen till från Skype till Discord. Så det vill jag vill berätta nu att jag har fått sån härna meddelande. Och de hatar jag helt jättemassor. För att personerna får ingen nytta av det. Det är en Discord-server som det där ger ut några fucking koder till något spel, rewards, roller. Fuck all vad jag bryr mig. Shit i det vad de ger ut. V-Bucks, Fortnite-skins, vad fan de än skickar ut så vill jag inte ha dem. Så det där, jag kommer nu att göra så att jag kommer att 1. Rapportera dem. 2. Jag kommer att det där banna personen. Och jag skulle inte vilja vara den personen som det där rapporterar är full det där Discord-server. Men om jag måste gå till sådana radikala saker så måste jag göra det. Så antingen så kan ni kasta bort dem. Eller så kan ni bara det där sluta skicka till mig. Eller så måste jag göra så att jag måste stänga av DMs helt. Men då är det så där att personerna inte kan ta kontakt med mig. Och det är det där att de kommer via DMs. Och inte via servers. Så jag måste vara nu jättenoggrant och det där att helst så vill jag blockera personen. Men jag vill inte vara den personen som blockerar 70% av alla mina där vänner som jag har på Discord. För det är inget bra. Så snälla, sluta skicka shit, spammiga invites till 4 invites for 1 V-bucks. Det går inte. Tyvärr. Så, sluta med det och jag skulle vilja att jag skulle inte vilja vara den personen som förflyttar mig till bort från Discord och använda Teamspeak. Det är den enda möjligheten.